Då får man ju bara skjuta älg. Till vakt! Att världens äldsta yrke är fult är bara prat. För världens äldsta yrke är att vara soldat. Bland djur och ibland människor i varje tid och land har ögat krävt ett öga och en tand kostat en tand. För vi har fått ett uppdrag att hjälpa folk i nöd. Och detta ska vi göra om som marken färgas röd. För vi tillhör de goda, vårt syfte det är gott. Så vi är här för att vi bara skjuter goda skott. Vi är fredens militär, den bästa av strider. Jag har skrivit ett brev till min tjej, Carolina.
Alltså jag måste ju berätta för henne att jag är här. Vet hon inte om att du har tagit värvning? Va? Nej. Det blev rätt plötsligt. Jag behövde komma iväg liksom. Ja, jag med. Det är rätt skönt faktiskt. Att kunna sticka iväg så här och slippa all skit. Vad gör din tjej då? Hon är i London. Jobbar som skådespelare. Schysst. Ja, vi ska gifta oss. Hoppas jag.